Alldeles nyss kom uppgifter om att ett 30-tal människor har skadats efter att blixten slagit ner vid den stora musikfestivalen Rock am Ring i den tyska orten Nürburg. Konserten har ställts in och det är ännu oklart hur allvarliga skadorna är. Vädertjänsten har utfärdat en klass 2-varning för området och mer om det här i vår livesändning på TV4 Play.